Hej alla! Det är lite senare eftermiddag nu idag faktiskt. Klockan är typ 6, så det, ja, eftermiddag är typ kväll. 5:30 är hon faktiskt. Men det är faktiskt fredag. Och så var det med det. Nej, det är inte fredag. Det är faktiskt torsdag. Jag har spelat in några stycken idag redan, men ni får ju inte se dem här dag för dag, utan ni får ju se dem här lite utspritt för att det ska bli lite jämnt. Sist var vi i Silverglade och letade, och nu är vi i Gyllenåsarna. Och jag tänkte faktiskt att vi skulle börja här hos Jasper. Det ska finnas en spindel på hans fält. Ska vi se om vi kan se den här. Är jag blind eller? Jag tar det som ett ja, jag är så blind, för den är där någonstans. Där är du. Så, jag ser skitdåligt, jag vet, pardon me. Det är säkert att Thomas skriker på skärmen och bara, där är det här! Jag bryr mig inte. Jag kan inte göra så mycket åt det. Nu ska vi se här, vi tar nästa. Jag gör det här så fort jag kan, ta det lugnt alltså. Jag tror jag hetsar mig själv mer än vad ni hetsar mig, höll jag på att säga. Ni kan inte hetsa mig, för ni sitter typ på andra sidan en skärm och vet inte var jag bor någonstans. Var jag bor, jisses. Där är en, jag ser den. Som vanligt så ser ni ju vart när jag springer, men jag kommer ändå typ förklara. Nu är vi liksom framför Jaspers hus och plockar precis en spindel. Sen vet jag att det finns en hos Pi, men vi ska hämta en i Gyllenbladskogen först. Och den kommer inte jag ihåg exakt vart den ligger, för den här skogen ser likadan ut vart man än går. Så nu är det bara att springa och leta. Den kan ju vara i princip var som helst, men vi ska se här. Wow, det går lite fort alltså. Vänta, jag kommer ihåg en kulle och banankullarna. Och så den här lilla gropen, där, och så ska den finnas. Här, eller vid det trädet. Där, tror jag. Eller? Var det vid detta trädet eller var det andra? Där tror jag den ska vara. Eller? Ja, där! Ja, men vad bra, då sprang inte runt här och letade i 700 år helt i onödan. Bra, vid den här, leta efter den här. Jag brukar faktiskt leta efter den här gropen, den är lättast. Så den här gropen, det trädet, här finns tre stycken, dun, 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 men det är det trädet. Rakt igenom mitten av skogen typ. Sen så kommer jag springa upp här mot Pi, som jag gissar är åt detta hållet, eller? Ja? Nej? Jo, det är det. Wow, jag kan navigera mig, jag är helt impressed. Jag har liksom noll lokalsinne i IRL, men i spel går det lite bättre i alla fall. Vi ska hämta hos Pi, och när vi har varit hos Pi så ska vi sticka till fiskebyn, och på vägen mot fiskebyn finns det två stycken till. Tre stycken har vi gjort. Det finns ingen uppe vid den långa backen som går där. Utan jag trodde det från början, men det fanns det inte. Inte här heller, det är inte lönt att leta. Så vi ska vara upp till Pi och hämta den här lilla spindeln. Och den är lite lurig, för den gömmer sig under en brygga. Jesus. När din häst får sladd, då svänger det. Som en dans. Cringe. Jag måste påpeka det varje gång. Annars så sitter ni och säger det. Och typ tror att jag inte sitter och tycker att jag är cringe. Men jag tycker att jag är cringe. Don't you worry about it. Jag ser honom. Han är där. Vad bra. Då slapp vi leta efter honom. Jag hade sådana problem. Jag trodde han var där borta någonstans när jag letade. Så jag hörde ju bara ljudet och fattade inte var det kom ifrån. Och så gick jag ner igen. Och då såg jag att han var här. Voilà, jag trillade ner. Inte bra att mörda sin häst. Och så ska vi tillbaka. Och så ska vi ge oss in mot fiskebyn, och där ska det finnas några stycken. Jag ska säga, vi har hittat 4 stycken, det finns 6 stycken kvar. Oops. Jag har så mycket jag måste göra. Känns det som. Jag har inte hittat så många spindlar. Vi har liksom bara hittat 24 stycken, det är inte så jättemånga. Det finns 100 stycken. 100 stycken, vart av 95 av dem finns i boken. Men de andra 5 ska visa vart de finns, men det tänker jag ta sist. För att jag är en evil little bitch. Typ. Uh-huh.
en finns på vägen, det vet jag. Nej, två finns på vägen, för en finns in i Scarecrow Hill. Fågelskrämsås, en backen. Nej! Ursäkta för det där dumma nätverksfelet. Det tog mig en stund innan jag kunde komma in. Det kanske sker igen. I så fall kommer jag säkert fortsätta det här någon annan dag, för att jag kommer bli galen på om det ska vi ha så här långt till att logga in varje gång. Det tog mig 5 minuter att komma in på servern och jag kan som sagt få nätverksfel igen, och jag vet inte om det är att servern är instabil just nu eller om det är något annat som håller på att hända. För det ska inte ske något knas nu, så jag hoppas inte, jag hoppas att det här funkar nu. Men oavsett, vi var på väg över bron för att hämta den här lilla rackan. Där är han. Nej, nu backar vi. Annars kommer vi falla ner. Så, där. Perfekt. Hoppas nu att vi hinner till den andra innan jag får nätverksfel igen. Just det var det jag sa. Jag sa att vi skulle till fågelskrämsåsarna. Västra är egentligen den som det står där. Men ja, fågelskrämsåsen. Och det ska finnas en här. Där, jag håller på att springa förbi den. Vi springer lite, tar sats och så får vi jump. Yes. Nej, vi misslyckades. Damn it! Och så kommer den där dumma... Men varför går det inte? Nu blir Luna irriterad. Tack. Japp. Så, nu kan vi ta oss till Västgåbens fiskeby. Vi kan inte ta några transporter, så vi får kuta järnet. Det är så här att nu när det är fel på servern, precis som många andra gånger, så funkar inte transporterna som de ska. Så att du betalar för en resa, men det händer ingenting. Du går ur transporten, du börjar springa mot din destination istället. Men ungefär halvvägs så tar transporten dig dit du betalade i alla fall. Men det blir en sån sjuk delay på allting. Och det är så irriterande. 4 stycken kvar, men de vet jag vart de är. Det blev en tråkig delay på det, så att jag springer istället. Och jag har inte tagit någon transport nu, utan jag tog transporten till Jaspers puntafarm. Men då blev det istället så här att jag stod så länge och sen så sket jag på det och jag ställde mig på färjan istället. Men precis när jag skulle hoppa på färjan så tog transporten mig dit i alla fall, och jag bara ja. Men sen så sprang jag nu därifrån. Det ska finnas en här inne, och jag hatar den här labyrinten. Jag hatar, bokstavligt talat hatar den här labyrinten så sjukt mycket. För att jag trillar i plurret i princip varje gång. Stopp, där är det djupt. Jag ska gå här. Och den ska finnas vid en tunna-ish. Jag ska se så jag inte trillar i plurret, för jag orkar inte det. Jag hör den, och jag antar att den är här någonstans. Där. Ja, jättebra. Okej, det tog mycket kortare tid än vad jag trodde du skulle göra. Inte lika orolig nu. Ska vi över dit? Till Västgåbens fiskeby. Jag blir galen på... Vänta nu här. All den här vassen som är i vägen, man ser typ ingenting. Och så finns det, ett uppdrag man kör med Robobob, de här smugglarna som är i grottan där borta. Då är det kort eller papper eller vad som nu är, som flyger runt här som du ska fånga. Och jag hatar det, det går inte att fånga dem. De är så högt upp i luften. Så vad du än gör kan du liksom inte nå dem. Du får vänta på att de kommer ner, tajma, ställa dig exakt där de flyger ner. Ska vi se här, det var på någon brygga, så jag kommer inte ihåg om det var på stora bryggan eller på lilla. Det ska vara, wow. Nu är det kvar. 3, ja, men då stämmer det, då vet jag vart alla är. Det här blir jättebra. Snälla så att jag hinner ta allting nu innan det blir nätverksfel. Var det den eller den bryggan? Jag tror det är den här. Jo, det var det. För det var den lila här som jag kommer ihåg att jag såg. Så här ska den vara. Ja, där inne. Lite gömd sådär. Så, nu ska vi ta oss över till... Men vänta, 3. Jo, det stämmer. Nu ska vi ta oss över till den här lilla båten dit Robobob som vi snackade om nyss. De flyttade ju sin... Nu fick jag en varning här. Va? Nej, de flyttade i sin smuggelgrotta upp till berget som är på andra sidan där.
Så nu ska vi ta lilla båten över dit. Och vid den båten finns också en spindel. Och över på båten upp mot grottan. Där uppe finns den sista. Så vi ska ta oss dit. Varning. Bluff mig, du får inte. Okej. Om ni får några skumma mejl från Postnord och ni vet att ni inte har beställt någonting, klicka inte in där, tydligen, för det är någon slags scam som åker runt. Här ska det finnas en. Nej. Där, jo. Jaha. Nej. Men, Jesus. Inte tala om sms och mejlscams nu, för jag orkar inte det. Det är tillräckligt deprimerande som det är. Där är den. Så, där är en. Och så ska vi ta oss den lilla rodbåten över till den här ön och springa hela vägen upp dit. Och där är den sista. Den här rundan blir mycket bättre, för nu tror jag faktiskt allting på vägen. Nästan, förutom den här rundan mot Pi. Mm. Spring, spring, spring så fort som du kan. Pepparkaks häst. Springer vi ens åt rätt håll? Svar ja. Okej, bra. Nu blir det lite snett här. Ja, men blä. Upp för fan. Och så ska vi hela vägen upp för det här berget. Och så ska vi hela vägen ner tillbaka och hämta vår belöning. Det var just det. Det skulle jag ut i början. Det lovade jag ju från oss i förra videon. Det gör ingenting. Det gör ingenting. Det gör ingenting. Det fixar vi. Ratatatata. Wow. Meow. De låter som små katter. Där är det. Yes. Bra, perfekt. Nu har vi tagit alla. Så nu tänker jag att jag vågar inte ta mig hem. Men det måste jag göra, för jag kan inte ta mig härifrån, för det är alldeles för långt. Jag måste liksom ner hit. Och det är lite långt. Så att vi testar. Går det inte så går det inte. Går det så går det. Testar. Jag har ingen aning om hur det kommer gå, men vi testar. Annars får ni en väldigt fin bekräftelse på hur det här ser ut när jag försöker ta transport. Vi ska inte dit för det första. Vi ska... Jo, vi ska fasen dit. Så. Och så händer det ingenting. Så man kan... Så. Man kan literally bara gå ut ur transporten om man kommer ut därifrån. Så, och så kan man springa så här en bra bit. Sen helt plötsligt tar transporten dig dit och klickar dig. Och det är fruktansvärt irriterande, för då har man redan sprungit hela vägen och känt att ja, men det är lönt. Och så är det fel färja och så måste vi stå här och vänta och det pallar jag inte. Så jag spolar... Spolar jag inte, jag klipper tills jag är där jag ska vara. Vi ses imorgon, skärvid. Och ungefär 20 sekunder efter jag hade sagt det där och klippt så skedde det där som jag sa skulle ske. Jag skulle precis upp på färjan och transporten tog mig hit. Och nu är vi här. Men det var ju bra att jag slapp springa den biten, för det är jag rätt tacksam för faktiskt. Nu ska vi se här. Nu ska vi hämta vår nästa belöning. Vilket borde bli ett träns. Ja, vi har många spindlar kvar att hitta. Hjälp och hjälp och hjälp. Ja. Hjälp mig lite till. Ja, men tack så mycket. Så, bra. Nu har vi fått ett träns. Nu kan vi se hur det ser ut. Jag ska bara ställa mig med någon slags bättre ljus. Så. Lite snett då vi är. Så, nu blir det bra. Kan jag få tillbaka min väska? Och nu ska den också lagga. Det är väldigt mycket... Det är en slags serverfel nu, så jag kommer inte spela in mer idag, utan jag kommer spela in lite mer om några dagar kanske, om inte senast i övermorgon. Oavsett, de här kommer inte upp så regelbundet som jag spelar in dem, så att det, man får spela in mycket i förhand för att det ska komma upp regelbundet, känner jag, för att jag har inte alltid tid att göra det här fastän jag vill. Men nästa gång tänkte jag att vi skulle ta oss an, vad blir det sen? Vilder? Kanske? Ja, vi har gått därifrån upp dit. Ja, det blir Vaildale. Så det blir detta området nästa gång. Och nästa gång blir det... Nej, vänta nu här. Det täcker det där området. Det här är Vaildale, tydligen. Så det är inte bara det här skogsområdet, utan det är sjön också. Sen blir det Fairgrove. Sen blir det Mistfall. Sen Sydhoven. Sydhoven. Där kommer det nästa fram också. Oj. Så ser det ut.
Rätt simpelt, enkelt, grått. Lite så här. Snyggt, vi kan zooma faktiskt. Så. Jag tycker om det här faktiskt. Det är faktiskt rätt fint. I have no further questions about it. Or comments. Nu tänkte jag logga ut faktiskt, men ja, lycka till att zooma med det här serverfelet. Jag hoppas att ni löser det snart så att alla kan logga in som vanligt. Vi har typ inte sett någon inne nu sedan det här serverfelet skedde. Så att vi får se. Det här blir skitbra. Vi ses nästa gång. Nästa gång blir det väl del. Hejdå!